Oj, nu vaknade hon. Hej och välkomna till en ny video från Spela med mig, leksakskanalen. Idag så har jag en väldigt speciell docka som jag ska visa er. Den kommer från Luva Bella. Och det här är en interaktiv docka, batteridriven, som kan göra massa saker. Jag har faktiskt aldrig sett eller hört talas om någon docka tidigare som kan göra så här mycket grejer. Och vi ska testa det i dagens video, så det här ska bli jättespännande. Så tydligen, det ska då föreställa en bebis, eller ett litet barn. Och poängen med den här dockan är att den ska vara väldigt, väldigt verklighetstrogen. Så likt ett riktigt barn som möjligt. Och hon kan röra sig, hon kan blinka, hon kan äta och dricka, skratta och hon kan till och med lära sig upp till 100 ord. Och jag har ju sett dockor tidigare, det har säkert ni också, som kan typ de kan blinka och sådana där saker. Men den här, kolla, munnen rör sig, ögonen, den rör sig liksom helt själv. Jättehäftigt. Så hon kan prata lite grann nu verkar det som, men det är verkligen typ bebisspråk och små ljud snarare än prat. Men det står ju på paketet att hon kan lära sig ord, så jag antar att hon typ kan lära sig och repetera det man säger då, antar jag. Hon blinkar här som ni ser och rör på munnen, hon kan röra på armarna och allt det här verkar hända automatiskt. Vi ska ju testa lite såklart i den här videon och se om man gör på något speciellt sätt som ger olika reaktioner. Ja, vi ska testa alla hennes funktioner. Här har hon även en napp. Vi ska se vad som händer om man stoppar in den i hennes mun. Eftersom hon gör allting själv så kan man ju bara stoppa in nappen när hon liksom typ säger att hon gapar eller någonting. Så hon lever sitt eget liv helt enkelt, vilket är väldigt annorlunda från de liknande dockor som jag har sett tidigare. Så det här är verkligen något nytt, jättehäftigt tycker jag. Jag är verkligen imponerad. Nu tar vi ut nappen, ska se vad som händer. Okej, det medföljer även en nappflaska, så vi ska se vad som händer när hon får den. Okej, hon kan till och med hålla den i munnen själv. Hon blinkar hela tiden och rör på sitt lilla huvud. Jag ska dock tillägga att det händer ingenting med innehållet i flaskan. Det finns ju så här dockor, jag har visat det på den här kanalen tidigare, som liksom de dricker och så är det vätska och sen så kissar de typ ute. Men det ingår inte i den här, utan hon liksom bara äter och dricker på låtsas då. Men ändå, hennes rörelser med ansiktet och munnen är väldigt, väldigt verklighetstrogna. Jag ska se om hon kan rapa igen, för det gjorde hon först när jag provade. Ska se om jag kan försöka framkalla det här på något sätt eller om hon måste göra det själv. Nu sa hon någonting, det lät som I love you dad. Ja, hon verkligen lever sitt eget liv. Så jag har ingen aning om vad det är för ord hon kan säga, men det kommer ju någonting lite slumpmässigt ibland, förutom att hon typ jollrar och gör ljud. Okej, här är ett litet, en liten leksak som följer med. Och det här kan säga bä, det här lilla lammet. Och hon härmar ljudet när man spelar upp det för henne. Så jag antar att det är så det fungerar när, eftersom hon kan lära sig upp till 100 ord. Att man säger någonting och så kanske hon repeterar det. Jag vill testa lite hur hon reagerar på olika saker. Ifall hon gör allting av sig självt eller om man liksom kan kontrollera det på något sätt. Okej, nu har vi testat lite olika funktioner, så vi går vidare för att se vad mer hon kan göra för någonting.
Hon babblar på hur mycket som helst här och blinkar. Häftigt. Okej, då ska vi testa lite olika saker. Nu ska jag försöka kittla henne lite på magen och se om hon på något vis reagerar. Och det gör hon. Hon skrattar lite grann. Men förutom det så fortsätter hon att jollra och säga slumpmässiga bebisord. Jag ska försöka kittla henne under fötterna. Ja, jag försöker helt enkelt olika saker bara för att se vad som händer. Man måste ju framkalla, om det går att framkalla de här olika funktionerna som hon har. Kittla henne lite under fötterna. Okej, vi provar att mata henne lite grann. Här har vi en sked, en babysked som ska passa in i hennes mun. Måste ju vänta på att hon öppnar munnen, men det tar inte så lång tid. Och som jag sa tidigare med nappflaskan, så maten, eller vad man nu lägger, den försvinner liksom inte in i henne, utan man får låtsas bara. Kolla, hon gapar. Okej, så hon verkar veta att vi matar henne nu. Hon säger bara bebisord och dadda typ. Okej, hon verkar som att hon är mätt, för hon verkar inte vilja äta mer. Hon kan även leka titt ut, jag ska försöka visa. Kolla. Jag håller för hennes ögon 3 sekunder. 1, 2, 3. Och så säger hon titt ut. Det finns instruktioner i det här paketet, så jag har ju läst dem såklart för att se vad hon kan göra. Men man kan ju också bara prova sig fram, se om man får någon rolig överraskning. Så titt ut, kolla. Ja, så hon kan göra allt möjligt. Ska kolla om hon på något vis somnar om man lägger henne ner. Ingen reaktion än så länge. Jag tänker mig att det kanske tar tid, att man typ måste göra olika saker för att få henne att somna som ett riktigt barn. Eller om hon bara typ känner av att man lägger henne ner och somnar, liksom slutar prata och blinka. Och nu har hon legat ner ett tag här, och som ni ser så händer det liksom inte mycket. Nu börjar hennes ögon se lite sömniga ut. Så det verkar som att det fungerar lite grann som ett riktigt barn då, att man liksom, att det tar en stund innan hon liksom börjar bli sömnig. Nu börjar hon blinka lite långsammare. Det kommer inte något prat, så jag tror att hon håller på att bli sömnig här. Okej. Nu! Precis när jag satte henne upp igen så börjar hon somna. Okej. Ja, men som ni ser här så kan hon göra allt möjligt som ett riktigt barn. Nu var det dags att somna tydligen. Men jag tror att min favoritfunktion är nog ändå att hon kan lära sig prata. Det tycker jag är jättehäftigt. Nu verkar det som att hon har somnat. Okej, hon vaknade igen. Ja, så det verkar vara väldigt likt ett riktigt barn. Hon somnar, men hon kan också vakna när som helst. Och då får man börja om från början igen. Okej, så den här dockan var ju jätte... Jag har aldrig sett något liknande. Jag är verkligen superimponerad. Skriv i kommentarerna och berätta om ni kanske har en sån här, eller om ni har sett en sån här, eller vad som helst. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi lägger upp nya videos varje vecka. Tack så mycket och hej då!